Då var vi här igen. Ja, hej. Du börjar kunna detta nu. Ja, nu börjar jag bli riktigt varm i kimonon. Ja, Pernilla, nu har du varit här i 6 timmar. Ja, och det är fortfarande lika spännande och det är jättemycket snack och mycket knappar på tangentborden. Har du hittat något extra spännande? Du har ju kutat runt en hel del. Jag tycker allt är jättespännande. Jag är så himla imponerad, men det är ju på grund av min egen, liksom, att jag inte kan koda. Så att jag blir jätteimponerad. Mm. Och sen var det väl lite kul att vi fick hit Vinnova, Näringsdepartementet, Tillväxtverket, alla i en och samma klump. Ni satt där ute och smidde planer. Så precis, vi gjorde det. Och just det här också, att det är någonting som alla är överens om. Att de verktyg och de instrument som finns ifrån det offentliga och ifrån, jag menar, de stöd som finns för småföretag. Det behövs göras någonting och det behövs göras nu. Det är ingenting vi kan sitta och planera in på flera år sådär, utan för då springer resten av världen ifrån oss och vi är ett litet land. Så vi måste faktiskt försöka vara lite snabbare än alla andra. Bra. Och nu är det upp till alla där ute då att se till att utnyttja den här öppna dörren och trycka på när. Absolut. Så att, nej, men det ska bli så spännande imorgon och filmen vi visar snart också med ja, där utifrån. Det ska bli kul. Precis, ni ska få se vad som händer ute på golvet. Men här i soffan nu har vi med oss ett sponsorpar. Vi har Glesys som har gjort en riktig brottarinsats. Ni har kommit hit med både vd:n Glenn Johansson. Välkommen. Tackar, tackar. Och ingen mindre än Jonas Björklund som är tekniskt ansvarig på Glesys. Hej, hej. Vilken uppställning. Ja, precis. Ja. Varför väljer man att satsa så tungt? Nej, men detta är ett unikt event och för oss är det till att vi verkligen träffar våra kunder, alltså i verkligheten, precis där det sker. De problemen som dyker upp här är exakt de problemen som våra kunder upplever varje dag. Det ger oss ett oerhört unikt tillfälle att samla information och få feedback tillbaka på, alltså, vad saknar vi i vårt tjänsteutbud och vad kan vi ändra på för att bli ännu bättre och sådär. Vi var ju med även förra året, eller förra gången det var. Och resultatet av det var att vi gick hem och gjorde om egentligen helt och hållet hur vi ser ut mot kund och hur kunderna ser oss. Det känns lite konstigt att det inte var förra året utan att ja, alla trillar i samma fälla där. Men vi måste få reda på lite grann. Jonas, vad är Glesys för något? Vi håller på framförallt med server hosting. Håller på sedan 99 och ja, serverhosting i alla former, dedikerade servrar, colocation och framförallt nu på senaste åren då virtuella servrar, VPSer eller molntjänster. Låter inte riktigt som du pratar stockholmska? Nej, jag är från Falkenberg också. Ja, men jag bor i Stockholm och jag representerar väl Stockholmsdelen då, fast jag inte har Stockholmsdialekt. Vad skulle du säga i Glesys nisch? Var hör ni hemma så att säga? Nej, vi hittar våra kunder bland de tekniktunga kunderna. Jag brukar säga lite skämsamt att vi kräver att våra kunder mer eller mindre ska ha en egen IT-avdelning. Sen om det består av att man är en person som både diskar och städar på firman eller vad som helst. Man måste ha tekniskt kunnande. Det är där vi hittar våra kunder, för de kan vi hjälpa allra bäst helt enkelt. Så att, fåmansbolag, alltså ett par anställda, det brukar vara den typiska kunden för oss. Och som håller på och växer, helt enkelt. Det är lite så nördar möter nördar. Ja, ja. Absolut. Absolut. Tycker ni att ni ser någon skillnad från, ni var ju här förra eventet och nu? Nej, faktiskt inte. Jag tycker det är samma spirit, absolut. Mm. Det är väl kanske, det känns som att det är lite vuxnare, lite mer seriösare. Jag tror att man känner av det här att det kan faktiskt bli någonting. Man har ju det i ryggen att de andra åren har det faktiskt blivit ett par som har blivit riktigt lyckade. Och verkligen är på, alltså åker med framgångståget nu då. Mm. Och då tror jag man känner det, att man verkligen tar tillfället i akt och kanske inte bara latchar bort den här tillfälligheten eller möjligheten att vara här. Vi tycker det är väldigt kul, men det kommer fram mycket kunder till oss och ja, vill prata med oss, ge oss förslag och idéer och ja, bara säga hej. Det är jättekul att träffa alla kunderna som jag har. Vad är det för förslag ni får? Vad är det? Nej, men det är alltid från små problem som en kund har upplevt. Ja, men kommer du ihåg det där? Vi hade det här för ett par veckor sedan och så vill de prata ansikte till ansikte och ja, beskriva problemet i mer detalj. Eller ja, rena klapp på axeln, att vi är jättebra och någon har väl sagt något dåligt också om oss och sådär. Det är ganska imponerande, måste jag säga. Det är, passa på att säga de dåliga sakerna, för det finns ingenting som är så jobbigt för oss som leverantörer när någon kommer fram och har haft någon form av problem
Och man känner att ja, men det här har vi faktiskt inte löst, det här måste vi lösa. Och det, nu har vi sitter ju här ute, vi har ju egentligen inget annat att göra än att hjälpa folk. Så här, vi kan verkligen ta hand om de där grejerna som kanske inte har löst sen tidigare då, eller någonting vi har missat. Så det ska man passa på. Jag tyckte du tangerade det rätt så fint när vi satt och käkade lunch. Du sa någonting om att ni var inte här för att sälja utan för att... Ja, vi är ju här för att träffa våra nuvarande kunder. Och lära av dem, ja. Vad skulle ni säga annars om situationen i Sverige idag? Webbhotellsbranschen, så det har ju tidigare varit, ska man säga, relativt enkla webbhotell å ena sidan och relativt så avancerade stora hostingformer å andra sidan. Vad händer med den marknaden idag? Nej, det håller ju på att växa ihop mer och mer, tycker jag. Det går inte längre att erbjuda webbhotell från garderoben som du gjorde för kanske 10 år sedan, utan kunderna kräver mer av oss som leverantörer. Likadant så de här stora rakarna då, de känner ju trycket från de mindre leverantörerna att de faktiskt kan börja erbjuda den kvaliteten på tjänster som bara de var ensamma om tidigare. Vi kommer nog få se både prispress och ett par, jag skulle bli förvånad om vi inte ser ett par uppköp. Ytterligare en våg på uppköp snart. Lite konsolidering på marknaden. Mm. Sen får man inte heller glömma att det är olika former av kunder. En webbhotellskund klarar sig kanske jättebra på webbhotell, medan en serverkund kanske behöver en egen server. Och det är ju skillnad på kunderna hur man ska hantera sina internetsatsningar. Då. Hur ser det ut där nu när allt fler kör typ Google Sites eller man kör hela hemsidan som en WordPress-blogg på wordpress.com och liksom man flyttar ut mer till software as a services. Påverkar det er eller påverkar det de mer enkla webbhotellen? Eller? Jag skulle väl säga att det påverkar väl kanske lite mer webbhotellsbranschen då, medan vi kan satsa lite mer på tyngre då om man har en e-handelsbutik. Den är lite svår att flytta ut kanske i WordPress eller Googles app eller om man nu lägger den någonstans då. Men, det finns ju många som säljer med Texttalk och så vidare som säljer färdiga. Ja, det gör det absolut. Alltså, jag tror att vi ser inte särskilt många som lämnar en tidigare lösning till det. Däremot så kanske man kan märka att den här tillväxten kanske minskar lite grann eftersom att det finns andra alternativ. Å andra sidan så antalet nya startups är så stora ändå så att det är svårt att se det i siffror och procent. Alltså om man tappar någonting där skulle jag vilja säga. Utan det är ett bra komplement helt enkelt. Och om man har sin hela verksamhet i kanske en webbshop och har en omsättning på några miljoner, då kanske man inte vill lägga det utomlands och man är rädd för att man vet inte vem man kan ringa eller ingen och få hjälp av då. Och då är det lite tryggare att vända sig till ett svenskt företag. Att marknaden ökar totalt sett, det ser väl ni mycket av på .se också. Idag finns det ju över 1 miljon registrerade svenska .se-domäner. Och det är ju hela liksom, marknaden, allt från de stora, men framförallt nu. Små privatpersoner, man vill ha sin webbsida, man vill ha sin egen plats i cyberspace. Liksom. Så att, men jag tror ju också det, att det finns ett behov just på den här marknaden kanske att konsolidera sig. För det finns väldigt många små aktörer på den svenska domänmarknaden idag, vilket är den lilla nisch som .se håller på med. Så att det tror jag stämmer. Mm. Och det var väl som du var inne på, det har ju varit en konsolideringsvåg tidigare och det är väl förmodligen inte den sista vi ser. Nej. Men utöver då att ni är duktiga så leverantörer på teknik så är ni då också i mitt tycke oerhört duktiga som sponsorer. Så jag undrar om du kanske skulle vilja ge lite tips, en lista på tips till andra som ska gå in och sponsra den här sortens teknikevenemang. Så vad ska man tänka på? Ja, absolut. Vi har ju varit inne på det att passa på och träffa kunderna nära och låt dem säga sin mening och så här. De stöter på problem i såna här lägen som man löser lika snabbt igen och sen lika snabbt glömmer av så att det kanske aldrig når fram till leverantören. Mm. Här kan man verkligen vara på plats och få reda på de problemen och kanske hitta en annan lösning. Sen så tycker jag det största man ska göra är att plocka av sig den här stora Bruce-kostymen man kanske gärna vill ha som sponsor och att man varit inne och bidragit med pengar och sådär. Utan istället se det som att det är en ära att få vara här och vara sponsor. Så det är vi som ska stå med hatten i hand och vara glada för att vi får vara här och ta del av det. För vi är ju faktiskt inte, vi gör ju faktiskt ingenting mer än att bara sitta här ute och vänta på att kunden ska komma och prata med oss. Mm. Så att, se det som en ära. Det tyckte jag var otroligt bra tips. Man kan till och med kan sammanfatta det lite grann som att bli en i gänget. Mm. Ja. Lite så. Bli en del av eventet.
Absolut. Kanske koppla av lite själv, ha lite trevligt själv, gå på och bada lite och... Vi med, precis, passa på och utnyttja tiden också. Själv, till sånt du inte hinner med i vanliga fall kanske. Just det, när ni väl tittar ut ur serverhallen. Ja. Så att, ja, det är jätteroligt att ha här. Sista frågan, är ni stressade? Nej, inte idag. Men vi har ju många jobb som blir liggande så vi kommer hem härifrån. Det har blivit bättre kan jag säga. Det har blivit mycket bättre. Ja, skönt att höra. Vi ska ge oss ut på golvet. Mm. Vi ska ge oss ut på golvet och så ska vi se hur det står till med gänget där ute. Om de är stressade eller inte. Så att rulla inslaget. Vi har tagit det extremt lugnt. Vi har suttit i poolen. Petter har blivit skrynklig som ett russin, ärligt talat. Och vi har bara haft det skönt. Kolla på skymningen och allt det där. Frågan är bara hur de andra har det. Så vi tänkte ta tempen och stresstempen framförallt på deltagarna. Nu kör vi. Nu har det gått en femtedel av tiden. Hur stressade du på en skala från 1 till 10? Nej, det börjar närma sig en 8 här nu. Vi hade lite motgångar för att scanna om lite av vår data och sånt där. Så det är nog en 8 just nu. 2 skulle jag väl säga. Säg en 6-7. Jag skulle nog säga 8. Det går lite upp ner. Jag är halvstressad, fast inte jättestressad. En. Ja, men 3,5. På 10 graders skala. 1, lycklig. Jag är inte alls stressad faktiskt. Jag har så bra lagkamrater så jag tror det här kommer gå hur bra som helst. Jag är sådär en 3 stressad ungefär. Jag är jättelugn. 1. 3. Ja, det är 15 då kanske. Nej, jag vet inte. Nej, lite lagom sådär. Det är, man har kommit igång och känner att det snurrar, men och man tycker att man har ganska gott om tid kvar. Så att, jag ser väl 7 också då. En 5 skulle jag tippa. När jag precis började och gånggången slog, då kom jag nog ganska snabbt upp i 9 eller 10. Men nu har jag haft lite fika och insett att jag kommer ändå inte hinna med allting. Så att, nu har jag väl gått ner till en 5-6 eller någonting. Jag mera siktar in på att ha trevligt och sen hoppas vi att vi har något att se imorgon. 8. Jag är ganska stressad, men jag känner att vi har läget under kontroll ändå. Vi har haft lite problem såklart, som alltid. Men jag skulle säga att jag är en 5 just nu. Det börjar kännas bra. Jag säger nog 3 också. Quite a lot of pressure, about 8, I think. Ja, ungefär kanske 4. Jag var ganska stressad. Sen gick jag ut på balkongen, såg utsikten, lugnade ner mig lite och sen kör stenåt nu igen. Men nu börjar stressnivån komma tillbaks. Siffra, 1-3. Just nu 5, men den har varit uppe på 9. 7. Jag säger en del om vilka arbetsuppgifter ni har. Jag är 10 stressade på en skala. Det verkar vara lite blandade stressnivåer på deltagarna så här långt. Vissa är lugna och andra är betydligt mer stressade. Man undrar ju varför det har blivit på det viset. Är det någonting som har gått illa, krånglat eller på annat sätt ställt till det? Vi hade lite problem med vår server i förväg, men vi bestämde oss för att vi får köra lite grann utan de funktionerna. I övrigt så går allting som det ska. Ja, vi hade väl någon bugg i Facebook-apit också som vi fick byta sätt att tänka. Annars har det gått bra. Nej, det har lett på ganska bra. Det enda som vi inser så här efteråt är att vi kanske borde ha haft någon som kan lite grafik och design och sånt, för att bara inse att det kan ju inte bli speciellt bra. Va? Så det ser inte så snyggt ut, men det funkar jävligt bra. Ja, vi kör Rails och som jag är designer då, så funkar det såklart inte miljö på min dator. Men annars har det bra. Nej, men riksdagen är inte den mest välstrukturerade platsen. Även om man kan tänka sig att den... Eller de gör ju ett försök att strukturera den. Vilket gör att den blir så strukturerad att den är oförståelig. Så att vi kämpar ju med den här datan och dels är vi inte så här insatta för de politiska rutinerna i riksdagen själva. Och samtidigt så är datan inte den mest strukturerade och snygga man kan få. Vi bytte från en servicebuss till mass transit, sen så bytte vi tillbaka till en servicebuss. Och nu känns det som att vi har rätt, tycker jag. Nej, inte direkt, men det känns som det är mycket man vill hinna med under tiden. Det är bara 24 timmar så. Ja, nätet framförallt.
ganska slött och krångligt. Det är så mycket underbart man upplever här. De här klippen som TDH och Petter sätter ihop är underbara. Ja, det är fina killar. Ja, det är fint. Men de får vass konkurrens här nu, tycker jag, av det här underbara som sitter här i soffan. Hej Tyra. Ett litet skämtroll. Yngsta deltagaren hittills. Och första TV-framträdande. Ja, precis. 5 månader gamla Tyra. Och jag är fullständigt livrädd att hon ska börja gråta, för det brukar alla barn göra när de ser mig. Men vi får väl se. I mammas trygga famn. Hej Caroline Nilsson. Hej. Hej. Och Sandra Granberg. Hej. Välkommen hit. Tack. Ni bygger mamma i form. Ja. Och det kan man ju nästan förstå sammanhanget. Ja. Det är en mammaträningssajt för mammor som vill komma i form efter graviditeten. Och så är det träningsprogram och övningar som man kan träna hemma med sin bebis. Tillsammans med bebisen? Ja. Vi använder bärsele och vissa övningar så kan den sitta på magen till exempel. Eller, ja. Det låter ju jättebra. Det fanns inte när jag hade små barn för en massa år sedan, kan jag säga. Nej. Nej. Varför byggde inte du den då? Nej, du vet, på den tiden, mina barn är ju stora nu, då pratar man inte om mamma och barn. Man pratar knipövningar, tror jag. Ja, men det är en del sånt också. Det är viktigt. Det är det fortfarande. Vad skönt att höra. Och tekniken kanske var lite mindre tillgänglig då också. Hur bygger ni detta då? Hur går det till? Ja, vi bygger den i WordPress. Så tanken är att den ska bli så klar som möjligt nu. Sen ska Caroline fylla på innehåll och allt eftersom. Så att den ska kunna bli större och större. Ja. Förhoppningsvis. Men du är med i 2 team, va? Nej, det är Caroline som är med. Jag programmerar inte, utan jag är en sån här innehållstjej. Så att jag har gjort bilder och sånt där färdigt innan. Så därför kan jag vara här och göra 2 saker. Så egentligen så glider jag mest runt här, jag och Tyra, och kollar att vi serverar kaffe och te till de som sitter och programmerar. Ja. Men jag är med och gör Powercout Stretch också med Susanne Jarl, som är en träningsapp. Det var som vi träffade här första dagen. Ja. Ja, precis. Ja. Det gillar du inte, du tycker bättre om mamma i form. Ja. Hur har arbetet gått då, Sandra? Jo, det har gått bra hittills, det har det. Är ni stressade? Är du stressad? Jag är lite stressad. Är du det? Ja. Du vill inte sitta här för länge nu, utan tillbaka och hacka. Men har ni stött på någon sån här? Vi fick ju se inslaget här, lite sån här ups, lite överraskningar, lite saker som har hängt upp sig. Är det någonting som har hängt upp sig för er än så länge? Nej, det har gått förvånansvärt bra hittills faktiskt. Så jag har haft bra flyt. Hoppas att det håller i sig. Ja, nej, men det går bra. Väldigt skönt att ha Caroline här, så kommer man med synpunkter om färg och form och innehåll och hur det ska se ut. Och så. Ja. Perfekt att ha. Vi har väl valt färger och sådär nu. Så att, och vi har väl en idé om layouten är väl ganska färdig också, kan man säga. Ja. Så att, vi tycker väl att vi ligger ganska bra till. Ligger bra till? Ja, alltså, säger du som inte gör jobbet. Nej, jag tycker det ser väldigt bra ut. Ja, men vad bra. Jag var inne och tittade på mammaifrån.se, men man ser ingenting där än. Nej, jag har inte lagt upp det. Ni är lite hemliga. Ja, vi är lite hemliga. När får vi se första versionen? Imorgon klockan 12. Ska vi vänta så länge? Nej, vi får nog springa och titta lite. Jag tror det också faktiskt. Men vad har ni för förväntningar på den här tjänsten när ni släpper den imorgon då? Ja, framförallt så är det att hjälpa mammor som vill komma i form och börja träna på rätt sätt efter graviditeten. För det är bra att börja med bygga upp bål och bäcken just efter graviditeten, eftersom det händer mycket i kroppen vid en graviditet. Det är hormoner som mjukar upp skelettet och musklerna tänds ut. Och, ja, ni vet hur det funkar. Så då är det viktigt att man tränar. Börja på rätt sätt, så man inte springer ut i spåret eller går upp och tränar handboll där det är mycket start och stopp och musklerna kring bål och bäcken inte riktigt är redo. Så att vi vill ju att mammor ska tycka att det här är bra och känna att ja, men nu vet jag hur jag ska göra. Jag har genom åren som tränare fått väldigt många frågor om just mammaträning och vilka övningar ska man välja, vilka övningar ska man inte välja, och det är jag har samlat de här frågorna och
mina egna erfarenheter av att komma i form då efter två graviditeter. Jag är väl inte riktigt där än efter tyra, men jag jobbar på det. Jag tycker det är så spännande också. Det sitter två tjejer här, en som faktiskt kan lite mer om tekniken och sen så en som är driven här i tjänsteutveckling och sådär. För det jag tänker på, det är ju ingen kille som skulle komma på den här idén, tjänsteidén. Nej, kanske inte. Och känner du dig på något sätt ensam i att vilja utveckla såna här appar och tjänster? Nej, alltså jag har ju lite tjejiga partners. Det är svårt att hitta folk att samarbeta med. Jag som träningsappar gör jag ihop med Susanne Jarl som vi träffade igår. Precis, och vi träffades på gymmet. Hon gick på mina danspass och på den vägen är det. Så att killar jobbar ju ofta med på andra sätt. En tjej har en annan förståelse. Man vill göra en snygg app med färger och sådär. Ja, ni förstår kanske. Men är inte det här ett område som är våldsamt underutvecklat? Alltså finns det inte alldeles för lite applikationer och tjänster riktade mot mammor? Jo, men det är nog just att det är så förhållandevis få tjejer som jobbar med just programmering. När vi tittade just på det här med appar så kollade vi hur många golfappar det fanns. Det fanns ju hur många som helst. Mm. Och det är väl troligtvis för att många killar golfar. Och sen sökte vi träningsappar och det fanns det visst några där de radade upp några övningar med bilder som var sisådär. Så vi tänkte att vi försöker att göra något tjejigt som vi själva skulle vilja ha helt enkelt. Jag tror det är klockrent. Vi brukar göra en övning ibland när man tittar på det vi kallar för dayparting. Alltså hur ser dagen ut för olika människor och olika personer. Och det absolut mest stressade man kan hitta, det är ju mamman. Va? Med den dagen hon har, även när barnen blir större och sådär. Men det finns ingenting som är utvecklat. Nej. För det är förmodligen så att de har inte tid att utveckla tjänster utan de har fyllt upp med kidsen istället. Så jag tycker det är fantastiskt att ni gör det. Hur kom du in i bilden, Sanna? Jag jobbar med Caroline i ett lite annat projekt. Jag är student till vardags. Jaha. Så jag håller på med mitt exjobb nu och då jobbar jag med Caroline. Och då nämnde hon att vi kanske skulle göra en del av hennes vanliga arbetsuppgift då här. Så det var en jätterolig chans för mig att få träffa likasinnade. Jag utgår ifrån att du då pluggar teknik på något sätt, eller? Det gör jag. Jag läser till webbutvecklare. Är du ensam tjej, eller? Det är två till tjejer i min klass. Av hur många? 20. Ja. Det är ju inte sådär. Det bor jag ju inte direkt för att det ska bli en tjejbransch det här. Nej. Det är fortfarande mycket killar. Vad tänker du om det när du ska ge dig ut i arbetslivet? Det är väldigt både och. Mm. För på ett sätt är det självklart att jag får ju en fördel för jag sticker ut automatiskt. Så det är bra, men samtidigt så blir man väldigt ensam som tjej på alla arbetsplatser. Och man saknar den här fördelningen. För jag har alltid jobbat med teknik i olika former. Och det är oftast är jag ensam tjej och det är väldigt tråkigt. Mm. Väldigt svårt att förstå. Jag tycker att det är en fantastisk bransch. Så. Mm. Ja, vi diskuterade det igår, då var inte jag här, men det är många som försöker hantera det här med att man behöver in mer tjejer inom teknikyrken och sådär. Har ni några bra tips? Det här är väl bra att ni visar upp att det är tjejer som är här och visar upp det så att andra tjejer kan se. Mm. Och sen hoppas jag att ni kan hjälpa till att dra hit mer folk också så att på nästa event så kommer det ännu fler tjejer som ni har inspirerat och som... Förhoppningsvis så kommer väl motorn igång. Men jag blir lite nyfiken på din utbildning här. Du läser till webbutvecklare. Ja. Är WordPress stort där? Har det blivit så nu? För min bild av webbutveckling, det har varit att man fortfarande satt och handknackade HTML och att det fanns en tröghet där men det inte var fint att utnyttja de verktygen som finns. Men ni kör WordPress för fullt, eller? Nej, det gör vi egentligen inte. det är mer jag som har en liten hobbyverksamhet vid sidan av. Så min utbildning är delvis inriktad mot PHP som WordPress drivs av, då, men väldigt mycket .NET också. Men är inte det konstigt eller är det inte synd att man någonstans hoppar över? För tänk om man hade börjat i en lite enklare ände. Det hade kanske alltså lite mindre så här hardcore-teknisk ände. Att man får hitta glädjen i det först och sen kan man gå på djupet så djupt man vill efterhand. Ja. Du gör om utbildningen helt enkelt. Jag är väldigt nöjd ändå. Vi går in absolut på ramverk också. Så det är inte så att det inte täcker in det så.
Men det finns ju så många olika, det finns ju så många olika språk och så många olika ramverk, så att jag antar att alla utbildningar har en inriktning. Ja. Ja, det finns en hel del att jobba på i alla fall, tror jag. Ja, och få in utifrån den, ja, absolut. Det får vi inte glömma. Nej, men vi har nästa generation här. Precis. Tyra kommer att sitta här om, vad kan det vara? 10 år kanske eller något? Ja. Men, ja, framförallt om webbutvecklingsverktygen förändras, då tror jag nog vi kan ha 10-åringar här i framtiden som sitter och programmerar. Jag fick höra att förra året var det en 14-åring här. Ja, precis. 2009 så hade vi, då hade vi ett helt gäng med yngre geeks här. Fast det var nog bara killar då också. Ja. Är det några tips ni vill ge till andra rent generellt om vi nu kliver förbi genusfrågan? Ja, så vi bygga tjänster, bygga sajter. Er modell, ni verkar ju spruta ur er projekt hur mycket som helst på gång. Ja, jag ska prova. Se om det går. Det är det. Ja. Tycker jag låter bra. Prova och sätt spaden i marken. Absolut. Får inte bygga på er stress ytterligare så säger vi väl då tack så hemskt mycket för att ni kom hit. Tack till Tyra också. Du förgyllde verkligen vår kväll här. Ni är 18 timmar kvar och ni har mycket kvar att göra. Tack så jättemycket. Tack. Caroline Nilsson och Sandra Granberg. Det är dags för oss att runda av den här lilla sändningen. Ja, det är en kvar. Ja, vi sänder en gång till ikväll klockan 22.30 så kör vi vår klassiska nattsudd härifrån och vi hoppas att det ska komma hit lite tillresta gäster och få gilla kvällen och sådär. Men jag gör som Tyra, jag går och lägger mig. Ja, men du är tillbaka imorgon, klockan 9.30 kickar vi igång imorgon tror jag. Det händer saker på Funded by Me. Man kan gå in på fundedbyme.se/24hbc och titta. Och där är redan pengar investerade. Precis. Det är helt otroligt. Det börjar, och jag har hört andra här också sett på Twitter att folk har skaffat kunder redan till sina tjänster. Just. Och de är inte ens lanserade egentligen. Nej. Det är helt jättehäftigt. Precis, det är det här kaxiga gänget. Det här kaxiga seniora gänget som vi kommer att möta här klockan 22.30 också. Men de ska få runda av. De ska få vara lite stödiga här. Så att vi säger tack för nu. Vi ses klockan 22.30 och så går vi ut med kaxiga gänget. Ja. Tommy Nordholm, startupjobb har en kund redan nu, 5 timmar in. Vad hände? Vi har flera. De bara regnar in. iSettle, vi har Mobenga och vi har några till. Vem känns det? Ja, det är hela laget. Jag måste vara lite ödmjuk. Vad blir nästa steg nu när ni startar så här springande? Ja, det är bara att köra på. Det här är bara början. Efter imorgon, då gäller det på riktigt. Hur många kunder har ni innan ni går upp på scen och berättar om startupjobb? Imorgon? Vi har minst 20. Lycka till!